Hej och välkomna tillbaka till Annikas liv. Och här är Annika som är på klubbträff med Mayhem som gillar att sno saker. Och Annika här är väldigt smart. Hon hade tänkt att gå här mitt... Oj, hoppsan. Hallå. Här. Hon hade tänkt gå mitt framför alla och sno den här soffan här. Det hade ju säkert ingen märkt. Liksom. Det är ju inga folk här runt omkring eller sådär. Så att jag fick stoppa henne, men... Okej, jag tar hinten att hon är väl typ sugen på att sno någonting då. Men, och sist gick det ju väldigt bra att gå upp hit och försöka stjäla något. Vad ser dyrt ut? Ett sånt där handfat kanske? Nej, man kan sabotera det. This item is about to break. Men man kan inte stjäla det. Men den här plantan då? Nej, går inte att klicka på. Det är lite oklart så här vad som går att stjäla egentligen. Hallå? Kan jag stjäla en toa? Nej. Och inte den här lampan heller. Den här skylten då? Ja, men den. Här är det väl ingen. Det är ingen som ser ifall jag går och snor den här skylten. Eller? Det är visserligen ett stort hål här i väggen. Men jag tror att det bara är en halvvägg här och inte att det är faktiskt... Hallå? Alltså, kan du bestämma dig? Ska det vara ute eller inne? Eller mitt i väggen? Jag tror att han är inne. Nej, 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 nej! Abort, abort! Ah! Det är en gruppmedlem, men jag undrar om det gör någonting. Det går nog inte att avbryta. Nej. Det var massor med folk som såg Annika. Det gick inget bra det inte. Oj, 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 oj. Failed coup. It's difficult to overthrow the leader of a club without support from the others. Got caught, bla bla bla. Ja, visst, jättebra. Jaha. Då tänker Annika så här. Då vill jag ha en drink. Ge mig en drink. Men hon snodde ju en jättesnygg kontorstol igår. Så att det är alltid något. Sen kan jag sova i. Kanske. Var kom den här boken ifrån? Märkliga saker händer. Det här dygnet som precis har påbörjats här i spelet. Som ni ser här, att det är onsdag. Typ klockan 3 på morgonen. Det är självaste julafton. Men Annika har sitt nya jobb. Och hon vill inte säga ifrån. Och... Sen så är det ju som så här att Annika är faktiskt inte speciellt förtjust i julen. Alltså så här, nu har jag aldrig spelat att det har varit jul någon gång i den här serien. Men om vi liksom tänker oss att någon av de här vintrarna, eller typ alla de här vintrarna som har varit, så har det varit en jul som vi inte har spelat bara. Oj, hoppsan. Ingen bryr sig att hon går och tvättar händerna här heller. Oj, hoppsan. Hoopsie daisy. I alla fall, hon har ju liksom... Hon var inte alls gammal. Och kolla vilken blick man får. Tack. Hon är inte alls gammal när hon blev placerad i fosterhem. Och hon har ju bytt fosterhem hela tiden. Så det har ju aldrig varit så där mysigt på julen att man är med nära och kära. Liksom, utan hon har ju varit med, som hon har känt då, är ganska... främmande människor. Det har varit lite jobbigt för henne, så julen påminner henne mest om att, ja, att hon inte har haft någon familj. Sådär. Oops. Så, men samtidigt så är det ju liksom jättetråkigt att sitta ensam på julafton. Så att när Michonne ringde och frågade om Annika ville komma och fira jul med dem, så sa Annika ja. Så det ska hon göra efter jobbet. Vi måste bara vänta i 6 timmar tills jobbet börjar först. Så vi behöver få tiden att gå. Här tar man tydligen en liten kaffe. Var fick hon den ifrån? Var den gratis eller? Vet du vad? Nu behöver inte jag oroa mig för det. För hon har ju ändå så inga pengar. Så att hon kan liksom inte ha tagit någonting som inte... Ja, som hon inte skulle kunna få ta. Om man säger. Tydligen är det gratis med kaffe och det var ju trevligt. Då är det gratis med kaffe? Yeah. For here? Nej, det är det inte. Tog du någon annans drink, din
tjuvaktiga person. Hon är ganska tjuvaktig av sig. Kan jag ta och prata med de här lite grann? Så är det så här, alltså jag vill inte avsluta klubbträffen för att Annika har ju inte råd att åka någon annanstans. Det här med att hon måste åka hem för att kunna sälja det som är i hennes hushållsinventory. Alltså rent tekniskt sett så skulle jag kunna säga att ja, men hon tar en taxi och sen betalar hon när hon kommer fram. Men jag tänker att har man stulit någonting, då måste man väl sälja det till någon hälare eller sådär. Eller, ja, jag vet inte hur det där funkar riktigt, men jag förstår det själv. Och då kan man tänka sig att hon inte bara liksom instantly har, alltså på en gång har pengar så fort hon har stulit någonting, utan att det måste faktiskt åka hem och fixa i ordning det där. Och så. Så därför tycker jag inte att jag kan ta en taxi, sälja någonting och sen ta pengarna, utan hon måste ha pengarna innan hon kan ta taxi. Ja, det var min lilla krångliga förklaring på det. Men det var förskräckligt. Varför vill alla ha kaffe hela tiden? Du, hon kan inte så här, hon har ingen gitarr, annars hade hon ju kunnat practice singing. What? Okej. Okay. Jag tänker så här, hon kanske kan sjunga för dricks. Eller så. Kanske hon får ihop med pengar för att åka någonstans. Och sådär. Vi måste kunna ta oss i släkten också, men det räknar jag med att det kommer att hon har råd med när hon har jobbat. Till och från jobbet är gratis, tror jag. Bestämt. För att annars måste jag liksom bara sänka hennes lön med 100 kronor bara rakt av. Och det verkar dumt. Så det är liksom, det är rena avdraget om man säger i spelet. Alltså jag vet inte, men det här låter inte så jättebra. Det är nog ingen annan som tycker det heller. Men hon ökar ju sin singing skill här. Och det är ju bra. Undrar hur mycket skills man måste ha för att kunna sjunga för dricks. Ganska mycket kanske. Vi kan kolla vad hon vill också. Hon vill brohug någon. Och sen vill hon lära känna Chris. Var är Chris? Där. Man kan ju alltid... Jag vill lära känna honom först. Get you know. Vad har vi för relation med honom? Det är väl från att Annika har så högt på karisma som gör att hon kan fråga om lån. Och det kan man ju göra. Vi kan ju springa runt och fråga om lån av typ alla så får vi ihop lite pengar. Sen kommer ju folk kanske eventuellt vilja ha tillbaka pengarna, men det är väl ett senare problem som vi inte behöver tänka på en gång. Jag vill bara att hon ska få upp den här nivån först. När börjar vi då om det är så himla långt kvar? Det är så. Klockan 9. Det är inte 3 timmar kvar. Ah, ja. Sak samma. Gå och lär känna Chris nu. Chris. You do. Hej, hej. Vem är du? Dana Wexa? Yes. Jag vet vem honom då. Aha, han är också gloomy. Kan ju vara lite såhär nice mot han, så kanske han ger oss pengar sen. Nästa grej på agendan liksom. Låna pengar av alla. Share melancholy thoughts. Då blir han säkert sympatiskt inställd. Bara, jag är också ledsen. Åh nej. Oj. Du gjorde han ledsen, Annika. Det kanske inte var så smart. Ask for large loan. Det tror jag inte går så bra. Jag har en vag uppfattning om att man måste ha en bra relation. Men vi kan fråga efter ett litet lån. Nej, det gick inte bra. Det hade väl... Rave about fishing. Jaha, jag fick pengar. Woohoo! Men det var väl trevligt.
Swingsong. Folksong. London. Bridge is falling down. Yes. Ja, jag vet inte, men jag tycker att Annika sjöng bättre på karaokebaren. Men det kommer, det är bara att öva sig. Måste alla stå på samma ställe? Ge mig pengar istället om ni ska stå här. Snart börjar Annika jobba. Alltså, går det bra eller, Bessie? Verkar inte så. Hon försöker nu tänker Annika sitta. Okej, okay. Ja, du kan gå och sitta ner. Det är väl okej. Okay. Jag glömde vad nidsfärg finns här i dem. Oj då, hoppsan. I can't get you out of my mind lately. Wanna go on a date? Okej. Nej, det vill jag inte. Men ni vet reglerna. Annika säger, okej, vi kan inte riskera att missa någonting roligt, så jag kommer. Även fast hon är ju liksom sur på Alonso, för att han sticker ju hela tiden. Undrar om han kommer göra det nu också. Och nu måste jag dra av 100 kronor, men nu behöver jag inte göra det på den där tavlan, utan nu gör jag det. Fusk! Ska vi se. Så här. Så. Hej du. Ja, men då får faktiskt han ta initiativet. Här har vi liksom Faith också. Okej, fast det kanske är oartigt att inte prata med honom när han har nu bjudit ut en himla snubbe. Jag är så tjurig på honom bara för att han har liksom dragit så många gånger. Om det är typ 2 gånger eller någonting. Ja, just det. Undrar om vi har en massa såna här som vi kan... Var är de? Är de här? Här är de. 1800. Hon vill ha 20 vänner. Och vi får kanske börja jobba lite grann på det där. Jag vill ha trades. Den här köper jag aldrig, för jag tycker det är fusk. Rent ut sagt. Om man inte har grejer så kan man ju bara gå hem till någon annan och använda deras grejer. Och, alltså, den är alldeles för billig. Om den kostade typ så här 2000 kronor, eller 2000 points, såna här, då hade det varit. Men inte annars. Gym rats. Är Annika som gymmar mycket? Vi kanske borde köpa den, för att om man ska bli så här rik och berömd, du vet, så då, alla de är ju så här vältränade, så hon behöver nog faktiskt också bli det. Jag bestämmer. Vad är det här? The mentor interaction becomes available and they can help other sims improve their skill more quickly. Nej, det har vi ingen nytta av just nu, vad jag vet. Morning sims build extra skill in the morning. Hon har redan den här, va? Your sim does not meet the proper age requirement. What? Nej, hur gammal måste man vara då? Jag vet inte. Vi kan kolla vad finns lite längre ner. Ingenting. Det finns ingenting längre ner. Den här är den vi kan köpa. Ja, men då gör vi väl det då. Så. Så, nu är det slut. Nu har vi bara 320 points kvar. Vi behöver skaffa oss 20 vänner. Hon vill vara rolig med Faith och... Hon vill hångla med Liland. Ja, det är inte så himla bra att vara på dejt med Alonso då. Men om han vill göra något romantiskt, då får han göra det. Annika vill inte. Annika börjar jobbet snart. Oj, vilken klänning. Tjusigt. Oj! Okej. Det här blir lite så här komplicerat. Tänk om Lilan dyker upp liksom. Ja, okej. Okay. Men kan vi gå och dra något skämt med Faith nu så att vi får det? Junkerbar fashion. Så, ja, men hallå, jobbet börjar ju. Du måste ju gå dit också. Okej, okay, gå och dra ett snabbt skämt då. Sen kan vi gå därifrån. Fort som tusan.
Congratulations on your recent birthday. Tack. Minns inte vem han är. Så ja, sluta prata nu. Nu måste du gå. Hon vill också prata mer med Alonso, men det får du inte göra nu. Sluta sitta där. Sluta! Gå till jobbet! Skynda dig! Vi ses ikväll då! Hej då! För att jag tror att Faith ska nog också hem till Mission. Men det var förskräckligt vad långt det var till jobbet. Så där ja. Surprise pop in, säger Lilan här. Men Annika är ju inte hemma, hon är ju på jobbet. Så att det kan ju han hålla på med. Är det i de här lådorna man betalar hyran eller? Ja, det verkar det vara. Pay rent. Rent is not due yet. Ja, det var ju skönt. Vad är det här för en snubbe? Han har tydligen med sig en kaka. Och vi är inte hemma och kan äta den. Det var ju tråkigt. Nu försvann Liland. Ja, det var ingen där. Så. Men han kunde ju ha gått in och gjort sig hemmastad om han ville. Han har ju nyckel. Men varför spolas det inte snabbare? Alltså det var ju väldigt fint att ha den här welcome wagon när Annika inte är här. Jag tänker inte avbryta jobbet heller. Congrats on landing that sweet job. Think this is going to be great for you. Ja, det tror jag också. Det kommer bli jättebra. Vad är det här? Aaron Bida. Är det någon granne eller? Jag tyckte jag såg någon annan som hette så också. I efternamn. Nu är det tydligen game night också. Hallå. Har inte jag berättat för dig att jag har fått ett jobb? Du kan inte vara här. Eller du kan ju vara här, men varför går du inte in om du ska vara här? Varför står du här ute och typ undrar vart jag är? Herregud. 184 simoleons tjänade Annika. Och vi tar och kramar Liland. Och sen så frågar hon, vill du följa med och fira jul med min släkt? Det vill jag gärna att du gör. Tack. Ja, vi får väl se om han följer med. Cannot travel because social event is going on. Aha. Fast det var ju tråkigt. Nu är det så här att det är julafton. Vi har inte tid att ha en egen fest hemma då. Det kanske är lite off-character eller någonting. Att hon avbryter en fest. Men nu är det så som det är. Och hit är vi bjudna. Då åker vi dit. Varför kan jag inte välja min släkt? Nu måste jag ju scrolla igenom alla. Och vi tar ju självklart med Liland. Han följer säkert med också. Skulle jag väl tro. Carol kommer säkert dit också. Fast hon kanske inte vill. Eftersom hon inte gillar Annika. Men hon borde vilja. För att hon gillar alla de andra. Nu kan inte jag förklara det för henne i spelet här. Men ta med de här kusinerna. Why not liksom. Och Dominique. Har vi inte sett på länge. Det här har vi liksom inte kunnat göra när... ja, nu kan vi inte ta med fler människor. Jag ska se om jag... vad jobbigt. Men vi kanske kan... Kan vi bjuda dit dem när vi väl är där? Vi kan ju prova det. Se om vi kan göra det. Jag vet inte. Vi kanske kan starta en fest förresten. Julafton är ju typ som en fest. Kanske kan starta ett social event. Nu måste jag välja folk igen. Vad jobbigt. Haha. Man får inte planera ett socialt evenemang om man inte har blivit hälsad på först. Så vi får väl gå och knacka på först då. Titta vad fint de har pyntat här. Här är nog himla så här, snöflingsgrejs. Tyckte jag var fina. Och en gnom på en... Heter det gnom eller gnom eller vad heter det på svenska? En tomte på en... Inte en struts. Flamingo heter det. Men den har långa ben så det kunde ha varit en struts. Man vet inte. En rosa. Hallå! Hej hej! Får jag göra nu då? Plan social event. Åh, vad fint ni har pyntat, säger Annika. Verkligen jättefint. Va? Finns det inte holiday thing? Nähä. Vi har en dinner party. Host an incredible evening of culinary delights and mouth-watering table talk. Varför inte? Nu är ju inte Annika så jättebra på att laga mat, men det gör väl ingenting. Först tar vi folk vi tycker om. Inte Alonso. Eftersom Annika vill väl vara tillsammans med Liland nu. Och det blir pinsamt om Alonso kommer också. Och Hailey
låtsas vi bara att vi tycker om, men egentligen så hatar vi henne för att hon har dödat Annikas mamma. Så det är ingenting vi tycker om direkt. Theon verkar vara en bra vän till Annika nu, men han är liksom inte släkt så han får inte komma. Annika verkar ju, jag har glömt det här, men hon verkar ha raggat på den här snubben vid något tillfälle. Jag tror hon i och för sig bara hälsade romantiskt på honom. Jag letar bara efter lite extra släktingar som kanske skulle behöva bjudas in. Monica ska bjudas in. Hallå, undrar om jag kommer upp i taket här snart. Jag vill ha med de här kusinerna. De är söta. No! Vem får jag välja bort? Carol får inte komma. Hon får vara hemma med Lacey. det blir ju lite konstigt att man inte kan bjuda alla släktingar. Men vad gör man? Vi bjuder in henne. Det skulle bli så konstigt om hon inte kom. Men barnen är tydligen inte med. Nej. Har vi massor med pengar eller? 600... Det kostar lite pengar att fira jul. Här är vi. Så. Looking good as always. Snygg julklänning faktiskt. Det är inte ens förberett för, men vad gör man? Okej, nu har vi fått uppdrag här. Nu vet vi vad vi ska göra. Jag gillar inte när jag inte har det. Vet jag inte vad jag ska göra. Have Sims listen to music at the same time. Ja, det var ju synd att jag glömde att köpa någonting och lyssna på musik med. Tack en gäst för att hon kom och gör ett gruppmål. Hej Michon, vilka fantastiska kläder du har valt att ha på dig. Become partners in crime. Jag tycker att de redan är det. Så att det passar väl bra. Här bor hon i ett ganska gammalt hus som hon har kommit över billigt, kan man tänka sig, kanske eventuellt. Rave about favorite singers. Annika och Michon are now partners in crime. They can now plan pranks together and unleash their inner mischief. Just det. Är det här en gäst? Jajamän, det är det. Tacka för att han kom då. Thanks for coming. Och då det räcker det med att man tackar en gäst som är liksom klar sen. Det var väl bra. Ah, kolla. Messias, den andra. Nej, bråka inte nu. Vi ska ju ha en mysig jul. Kolla nu vad ledsen du gjorde, Michon. Varför är du så här taskig? Hon bara, bra gjort. Nej, det var väl inte så bra. Får du berätta för henne att du blev ledsen av det där. Kolla, ja, titta, haha. Okej, ni kanske skulle göra färdigt det här. Får jag göra det? Även fast, alltså nu är jag ju värdinna, får jag laga mat då? Släng inte ut mig, tack. Kanske var det skulle jag ha gjort förut. Va? Varför är han så här ja, nu är han sur bara för jag gjorde färdig maten. Försök släta över det då. Please stopp, jag har redan slutat. Då får ju någon annan laga den där förskräckliga maten då. Call guests to meal. Kan jag göra det på den där? Nej, det går inte. För det är någon annan som håller på att äta den för det första. Här har vi Faith som jag fortfarande inte har tagit på kläder. Ja. Så blir det ibland. Och hennes... jag vet inte om det är son eller dotter, men det är River spök i alla fall. Kommer inte ihåg. Jag känner hen. Men annars är det här supermysigt. Jag tror Annika börjar känna för många människor varje gång jag ska öppna den här så bara hänger sig hela datorn. Kan man så här ha presentöppning sen eller? Nej, det går inte. Men vi kan titta på paketen. Så här, kan man så här ge folk saker då? Jag vet inte hur man gör i så fall. Den här Res här, jag tänkte jag skulle ta reda på om det verkligen var en kusin. Jag tror det. Res är... Nej! Ja, just det. Nej. Res är ju... Verkar ju vara tillsammans med Michon då, eftersom de plötsligt bor ihop. Och Annika bodde ju hos honom ett tag. Annika har ju bott hos de flesta ett tag. Alltså, de här väggarna är lite special.
Åh, vad fina. Titta på den där också. Look at that. Tjena, Magdalena. Familjens svarta får. Nej, vad ska du krama henne för? Om du ska hålla på och krama så kan du väl krama någon annan. Hej då. Hon vill göra någonting med... Hon vill gå och hångla med Liland. Var tog han vägen? Inte lätt att veta vad han är. De är väl i köket, det är ju fest. Nej, hon står här utanför och beundrar den fantastiska arkitekturen eller något sånt där. Oj, vad gör hon för något? Ja, hon är kissnödig. Och Monica har vi inte träffat på jättelänge. Ha, hur går det här ute då? Gillar de inte honom eller? Varför står de och typ frågar ut honom? De bara... Är du med Annika eller? Han bara, ja. Det är jag. Men, sluta stöt på min pojkvän. Ropa på han, kom hit istället. Shit, varför laggar det så mycket? Vad gör Annika någonstans? Eller för någonting? Varför hackar mitt spel så mycket helt plötsligt? Ja. Det gick visst inget bra. Nu är Liland inne i köket. Så, Sims, det kan, alltså det är ju så här, man kan gå och jaga varandra jättelänge. Be called to meal. Ja, grattis, vi har klarat det. Det var väl bra. Gå och käka, Annika. Det här är Simsland, det är inte Sverige där man säger så här, varsågoda. Och så står alla folk och pratar och vågar inte vara den som tar först jättelänge. Ja, det bjuds tydligen på typ ostmackor, vilket är väldigt juligt. Alla vill väl ha ostmackor till jul. Ta vägen genom kylskåpet. Det finns ingen mat kvar till mig. Men tack då. Jag får väl ta en macka eller någonting. Ta yoghurt. Jag vill också äta. Men eftersom... Oj! Annika, gå inte iväg från mig. Eftersom de blir så sura när jag gör mat så kan jag ju inte göra någon dessert. Så det är ju bara hoppas att det blir den automatiskt. Jag är ganska säker på att det inte finns någonting att lyssna på musik här. Hopp! Icke! Jaha, men det här var ju mytligt. Och jag hörde att du försöker bli sångerska. Ja, det stämmer. Hej då! Alltså, Simmar beter sig så märkligt. Jag borde verkligen ha satt på Faith-kläder. This is weird. Men mysigt, hon gick och kramade tant Monica i alla fall. Ups, där var en vägg. Ja, inte behöver man ha maten. Men alltså, vem är det som är kock här egentligen? Gick de bara hit och lagade de där mackorna och sen gick den härifrån? Eller? Tjena! Sion är mycket riktigt en kusin. Det stämmer. Har jag redan kollat det kanske? Hej Meira, hur leker livet med dig egentligen? Och din märkliga stil? Men alla får ju vara som de vill. Om man så säger. Tack för att du kom. Vi kan ju tacka alla för att de kom. Tack, tack, tack. Dela melankoliska tankar. Just det. Jag glömde bort det för att jag gick iväg. Men jag... Annika vill ju fortfarande hångla med Liland. Ge en komplimang först. För att han är snäll och kommer hit. Vem är det där? Just det är Janae. Hon ser inte så glad ut. Det är inte alla som skulle sätta sin fot i den här familjen när man har den relationen som Liland faktiskt har till den här släkten. Så det är snällt av honom att komma, om man säger. Nu är klockan 9 på kvällen. Ska du inte dela ut paket? Ja, alltså, jag vet inte hur det skulle kunna gå till. Så att... oj, hoppsan. Jag skulle ju trycka bort det andra där. Så vi får bara låtsas att de hade en trevlig kväll. Och de har säkert haft en paketöppning. Och alla har fått det där de helst vill ha, ni vet. Hej! Tack för att du kom. Men nu står det ju så här hela tiden. Som att det är någonting som man
vill göra så fort man har gett bort nyckeln så vill man naturligtvis ta tillbaka den igen. Push, push. Vem vill du nu ge din nyckel till, Annika? Ja, jag skulle ju tro Michonne eftersom Annika har bäst relation med henne och alla som är här, tror jag, bestämt. Jag inte ser fel. Vi måste bara hitta henne först. Hon satt alldeles bredvid. Då ger vi väl en nyckel då, om det nu är så himla... Varför vill man ge bort massa nycklar till sin lägenhet? Är det för att man antar att man kommer vara bortrest mycket och folk behöver vattna blommorna? Det går tydligen inte. Hallå, försök igen. Hej. Oj, alltså det var ju inte en liten nyckel heller. Som hon gav bort, men det var bra. Så där, nu vill hon bli inspirerad och strunta i Alonso, han är inte här. Prata med Messias den andra. Han är väl här någonstans. Ingen är inne vid granen, för det är inget kul. Men är det jag som är blind eller har han gått härifrån? Ser ni någon blond skalle någonstans? Ja, han har väl gått hem då? Jag ser han i alla fall inte. Ja, men vi kan ju vilja prata med honom. Undrar om inte Annika kan gå in till granen här och typ sjunga någon liten julsång. Vi provar. Gå hit. Ingen gjorde någon himla dessert, men jag tänker inte ställa mig och göra det och bli utskälld för det. Sing song, twinkle twinkle little star. Det är väl en julsång, eller? Ja, det är det ju inte, men det var närmast det jag kom. Och ingen kommer att lyssna heller. Kan man så här, hej, kom och lyssna? Nej, för jag vet inte hur man gör. Pappa Shumba. Undrar om jag drog 50 simoleons för att jag åkte hit. Jag kommer inte ihåg det. Så vi får bara hoppas att jag gjorde det. Annars får jag fixa det senare. Oh, vad kom här? Oj, vad gör du? Okej. Ja, det låg en smällkaramell där förut. Men det har varit väldigt lyckat det här i alla fall. Hurra! Och jag tror att Annika, ja, hon spenderar natten här i alla fall. Eftersom det inte finns någon säng hemma. Hon har ju lite pengar nu, men varför inte spendera natten här när man ändå kan göra det? Så, då är det här avsnittet slut för den här gången. Och så får vi höras nästa gång. Ha det så bra så länge. Hejdå!